Just det, gå. Nej, här är små öar, okej. Snyggt. Jag vet inte. Något sånt kanske. Okej, gott folk, så här är det. Detta är Sverigekartan och ni måste hjälpa mig fylla den. För vi har ju hur många initiativ som helst som måste komma med på kartan. Jag tänkte, folk här uppifrån, folk här nere också. Blanda lite så här. Detta ser bättre ut, men gå in på hemsidan och kan ni hjälpa mig fylla den här. Musikhjälpen.se. Måste tänka lite. Ja, just det. Gotland också. Här ska jag gå.